ser så jävla stor ut. Ja, det är det. Jag var ju skitliten när vi var på. Jag har påbörjat en vandring och vi har långt kvar. Vi får se hur långt vi kommer. Jag vet inte hur mycket man hinner på 4 månader. Det har väl tränarna erfarenhet av. Jag tror det är spännande själv att se hur pass hur mycket vi kan förbättra oss på den här tiden. Ja, vad skål är det för? Bäst det är så. Det är en jävligt bra match. Mål på dem. Först benskydd, sen strumpor. De sitter mycket ut för världen liksom. De är smala och tunna och en del är lite bredare. Så. Men herregud vad de kämpar. Jag har inte designat för sånt här. Är det någon som har sett någon match på tv där folk springer och snyter sig? Men det är ju inte äkta teambuilding. Lära känna varandras kropp och dör.